Hej och varmt välkommen till TV-arken och ett samtalsprogram med Pastor Gunnar Berling. Idag ska vi tala om nåd och lag. Ja. Och det kan man ju tala om utifrån många olika infallsvinklar. Ja. Vilken ska vi ta idag? Var ska Vi börja? Ja, vi ska börja med liksom den här favoritordet i Galaterbrevet 5 och 1. Många tycker om det. Det förekommer ju liksom på andra ställen också att Man hittar ett ord sådär som blir ett älsklingsord som man sedan använder till vad som helst. Det vill säga liksom, till så, <laughs> någonting som passar en. Det, ja, det, liksom så så det är det är superbra. Och Jag har fått det här ordet liksom, uppläst för mig många gånger av någon som vill göra vad den själv vill och i, i inte vill göra vad som behövs. Så det är liksom ett intressant ord. Och det här är, vi ska gå till Galatebrevet 5 då och 1. Där, där, det, där det står om vår nya situation i Jesus Kristus. Viktigt ord och sant och allt Det här. Och så står det så här... Till den, denna frihet har Kristus gjort oss fria. Stå därför fasta och låt inte, eh, på, eh, låt inte på nytt tvingas in under slavoket. Det här är ju nu tyckte jag var en svårläst, för att jag har en helt annan bibelord inom mig mm. från en annan översättning. Då. Ja, Jag förstod nästan så jag, där. Då blir det liksom att man nästan får inte får ur sig ordet. Men så, vad det innebär är ju att vi har, vi har kommit in i en frihet som är skapad av, genom Jesus Kristus. Vi har inte liksom åstadkommit den själv, vi har inte uppnått den eller så, utan vi har fått den som en gåva. Och nu är vi fria och nu ska vi inte återkomma in under någon slags slavok där vi tvingas till saker och ting som vi inte vill. Det låter ju jättehärligt. Mm. Och då kan man tro att från den här stunden gör jag vad jag vill. Och, och det är det vi ska ta bort, den tanken. För Vi har, vi har blivit köpta och vi är ägda av någon annan än den som vi var ägda av förut. Förut så stod vi liksom under, under djävulens, var i djävulens våld. Hela den här världen är i djävulens våld. Och alla människor liksom, de var, liksom i hans, var hans fångar. som tvingades på olika sätt in i synd och, och liksom bundenhet och, liksom, och, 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 och massa, att göra massa saker som de egentligen liksom inte alls var skapta för att göra. När vi har blivit frälsta har vi blivit fria ur det. Men då har vi blivit eh, liksom köpta med blod för att tillhöra en annan, som det står. Och eh, nu, nu ska vi göra tjänst i, i, inför honom mm. och det gör vi drivna av en, liksom en ny kraft som är i kraften, inte längre fruktan som var det förut i det gamla riket. Utan nu, nu är den nya kraften kärlek. Mm. Så att friheten. Eh... Man talar om frihet ur, ur den aspekten, och inte, ibland talar man ja. ju frihet på en helt annat sätt. Då. Ja, visst, vi och speciellt ville... i världen så talar man ju väldigt mycket om frihet. Ja, ja, och då betyder det liksom att man inte ska behöva bry sig om andra och man ska inte acceptera någon som bestämmer över en. Den friheten är väldigt skymär förstås. Alltså den är overklig. Och man, man, man vill inbilda sig att så, att så är fallet, att den finns någonstans. och så. Men man bara fastnar i någonting annat istället. Mm. Så det gäller att liksom välja herre. Och, och Egentligen så har vi ju gjort det, men vi har inte förstått att herre betyder att det är någon annan som bestämmer över den som har sista ordet, liksom är, som har makten i ens liv. och så. och så Det är liksom det är det där som är det stora kruxet. Här går vi och blir fria, och så visar det sig att det har inneburit att någon annan får makten i mitt liv. Fortfarande inte jag. Alltså, jag, det kan man känna att... ja, lite olika inför. Ja, det kan man. När man läser här Galaterbrevet 5 och så, innehåller ju mängder med saker. Vi brukar ofta läsa liksom om, om, om de här andens frukt eller, eller köttets gärningar. Men här i början så handlar det om den här friheten. och hur hur det, det liksom förhåller sig med det. Alltså vi, är, vi är livägna, står det på andra ställen när, när det talas om den här nya situationen. Vi är rättfärdiggjorda, liksom, vi är köpta av, av, av Gud och så, så har vi blivit livägna. Nu tillhör vi honom för att göra hans vilja och så. Och eh, vi känner så, ja, men Hur kom det sig att vi kommer att tillhöra någon som vi blev livägna hos? Jo, det kom det av att vi valde det. Mm. Vi valde att liksom, frivilligt valde vi att tillhöra honom. nu. Tjäla Inget honom. tvång från hans sida. Utan vi har... Nej, utan det är vi som har valt det. Och vi, vi, Det var på det viset som vi blev frälsta. Vi valde att lägga våra liv i hans hand. Det där är ju otroligt viktigt att komma ihåg varje, ja, det det. varje minut av ja. livet. Att men det, här, -"Det här är mitt val. Ja. Jag kan välja bort det." också. Ja, man kan välja bort det. Va? Och jag är den enda som kan styra det här. Liksom, att jag kan välja bort det. Och Om jag väljer bort det liksom, då, då kommer jag in i en annan fångenskap. Mm. Alltså jag, jag kommer inte in i min frivilliga fångenskap, utan nu kommer jag in i en ofrivillig som är till den, under den som har makten i den här världen. Ja. Och Hela världen är en så det hamnar jag där istället. Mm så det kommer aldrig Nej. vara jag som bestämmer i den här i den här tiden eller i någon annan tid aldrig blir det jag det låter både hoppfullt och hopplöst ja, visst. Det, säga. det är oerhört alltså, skönt att man tänker Så jag, jag, alltså, jag har inte ansvar liksom för att ta, reda upp hela världen och reda upp alla situationer. Jag har inte ens ansvar för att hålla på och ordna med alla andra människors liv. Liksom. Jag har egentligen fullt upp med att se till att mitt eget liv är på den plats det ska vara och fungera för de makter som jag har valt att tjäna. Och det här därför så när man läser här så behöver man liksom ha med det här i tankarna. Så här. Jag är inte liksom nu, nu ska vi se vad gör vi nu då är, när vi liksom inte behöver vara slavar någonting utan vi bara bestämmer själva och så. Men, men det är inte den positionen som kommer här utan bara, det är bara ett byte av herre Och eh, vi har bytt och, till Jesus nu mm. och då, då har vi den bästa herren Men det är han som bestämmer. Mm. Och så säger och, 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 jag vill säga det. Är det, är det verkligen fint av Jesus att bestämma så mycket i ditt och mitt liv? Borde han inte, om man vore kärleksfull, nog bara låta oss vara i fred? Och göra vad vi vill, ja, det är en intressant fråga. Ja, och det, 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 så, vad, vad är kärlek? Är alltså? mm. det är kärlek mm. att man bara liksom släpper den andra och liksom i stort sett struntar i den? Mm. Och säger nu så, jag älskar så, mycket, så nu får du göra precis vad du vill. Mm. Det finns ju det här ordet också, att sitta och tänka på det här kärlek tvingar mig. Jag vet inte ja. i vilken översättning det är står, men, mm. men det är ett väldigt talande ord. Man kan ju också känna igen <laughs> det när herren verkligen har talat eller gjort anspråk på en eller någonting. Ja. Så känner man ju att det tvingar mig till det här, ja. men inte negativt. Nej. Den är bara så oemotståndlig. Det ja. går inte. Nej. Och på så vis... Så känns det går inte för mig att, så... att göra ett annat Nej. val eller att gå Nej. en annan väg. Mm. Och nu när jag tillhör honom, jag kan inte leva på det här och det här sättet längre. Det, det, jag måste bara helt enkelt lämna det och, och bejaka att det, att det är den här vägen som jag nu går på. Mm, mm. Och det är liksom en insikt, men det här har att göra med en slags mognad. Och när man är lite valpig liksom så, där, och så, så, så förstår man inte det här utan tror liksom att nu är det bara fritt fram. Mm. Ofta liksom som är, som är att så många springer många rakt in i väggen här och där och, liksom och, och gör sig illa på det här. Att de tror att nu har de ingen herre. Mm. Fastän de har liksom bekänt och proklamerat att det är Jesus som är herren. Det är honom jag tjänar, det är honom jag tillhör alltihopa. och Sen tror jag att nu kan jag strunta i honom och göra vad jag vill. Och då blir jag springa rakt in i någon vägg. Ja. Alltså jag, jag, jag förstår inte. Liksom jag förstår inte vad jag säger, kanske. Jag förstår inte liksom konsekvensen riktigt av det här att jag väljer den här. Mm, För det som... finns inga vakuum. Alltså det, är det. det finns inget vakuum. Du... Inget vakuum på vilket ja, sätt? I världen. Det finns alltid en, någon i herre. Ja, ja. Det, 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 finns, ingen neutralt liksom, Nej, det finns inget neutral sida. Nej, det finns inget tomrum där jag kan stå liksom och bara självisk liksom, hur mycket som helst. Utan det finns någon som tänker ta makten över mig. Och om jag är så oskyddad. Så kommer fienden liksom, djävulen, och tar makten i mitt liv och mm. kommer att styra mig dit jag inte vill på det negativa sättet. Mm. Sen så finns det liksom, alltså, möjlighet att om jag gör ett val och det är tydligt. Så, så tillåter jag Jesus att komma in och låta sin vilja ske i, i och genom mitt liv. Och det, Då blir det så att jag egentligen börjar göra någon annans vilja än min egen, mm. men jag har valt det. Mm. Jag behöver få liksom en slags uppenbarelse av att det här har jag valt. Och därför så älskar jag det. Mm. Nyckeln måste nästan sitta där. Ja. Att jag har själv valt det där också. Ja, för att då, då ser man på det utifrån en annat utgångsläge. Ja, man Än att man blev påtvingad, in, inträngd i ett hörn och så ja, har ja, man ingen ja, utväg. Ja, det är inte så, är alltså, är ändå så mm. intressant. Va? För att när man börjar tänka i de här banorna dyker upp upp bibelord. Ja. <laughs> Så, så, och Vi var inne och snuddade på det här liksom i Andra Korinthierbrevet. Vad var det? 50... Alltså så var Det ju så att det, det, det här med tvingar oss. tvingar mm. Alltså kärleken tvingar oss, det är ju 5.14. Och och det, det här, här står det ju driver oss. Det. Kristi kärlek driver oss, mm. eftersom vi är övertygade om att en har dött i alla ställen och därför har alla dött. Alltså, anledningen till att vi drivs- eller tvingas av kärleken är det att vi har fått en övertygelse om att Jesus har gjort någonting- för oss som förändrar hela situationen. Och när vi då har valt honom- så Han dog för alla, för att de som lever inte längre ska leva för sig själva. Står det. Ja, just det. Och det, vet du, det är väldigt svårt att, liksom, eh, om man fortfarande är ganska självupptagen kristen, att eh, se vad det står. Mm. Alltså man kan läsa det här, oh, oh, kärleken driver mig. Man blir bara stötsa lite lätt på ytan och märker inte att det står att eh, vi inte längre ska leva för oss själva utan för honom som har dött och uppstått för oss. Mm. Mm det där avgörande ja, det men om man är lite valpig då lite ung ja, som du ja. säger så där finns det inte någon chans att man ska kunna förstå det här ändå för det är ju andliga sanningar går det ja, inte Ja att... visst det finns, visst det är ju det som är själva mognadsprocessen att man successivt kan förstå det men jag tror att man behöver föra eh, samtal istället för diskussioner ett lyssnande. Mm. Ja. Man måste liksom lyssna, och sen så måste man söka sanningen när man prövar saker och ting. Därför att man vill veta sanningen, inte därför att man vill vinna. Nej. Nu tänker jag på ett ord till. Det kommer många ord där. Ja, att ska gång, ska ja. Sanningen ska göra er fri, och ni ska förstå sanningen. Ja. Det ska komma ja. Och många säger bara att man, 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 eh, man blir... ja, men sanningen gör mig fri. Ja, det men ser. det står ju det här om att man ska förstå den. Ja. Och det är, sällan, så att säga, alltså det, det är sällan som det första steget är inte att man söker att förstå saker och ting. utan man, man tänker att man förstår det. Mm. Och, och Sen så vill man diskutera för att vinna i de här diskussionerna så det blir uppenbart för alla att det här förstår jag. Det är det lustigt finns olika typer av kristendom, kan vi säga. också. Och jag har ju på att liksom, och håller fortfarande, på att läsa, liksom, vittnesbörd över martyrer. Alltså de martyrerna som dog i, under Boxerupproret i Kina eh, i början av 1900-talet. Det var 1905 eller något sånt. Där. Det var många missionärer från Sverige eh, som dog och dödades. Och de var ju, i 20-årsåldern, missionärerna. Då. Många uh, uh, de, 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 de var de alldeles nygifta, och en del hade precis fått sina uh, första barn. och så. Mm. Och alla, de, de slaktades bara. Och, de, de hade såna fantastiska personliga vittnesbörd om, om överlåtelse, om kärlek om villighet att dö för Jesus. och så där. Så man, man blev alldeles, jag, blev, jag kände mig alldeles förkrossad mm. när jag hörde det där då. Och då, de, hade en, de hade en annan typ av livsstil, kan man säga och en annan värdering av sitt eget liv. och Det livet som gällde då de här människorna som Gud älskade, som han ville få frälsta. De ville betala vilket pris som helst för att göra Herrens vilja inklusive det här att bli dödad, med hela, med hela sin familj bara för att genomföra det uppdrag som de hade fått. Jag kände mig som en avfälling. Mm. Jag läste det. Jag tänkte, mm. tänkte att det finns sådana människor som, som, som har en sån oerhörd liksom, överlåtelse. Och så unga. Dessutom, så jag menar, det, ja. mm. finns inte, det finns inte egentligen inte ursäkt. Eller vad ska jag säga... Eller så att, jag, jag, jag är så ung, så att jag, därför så... Förstår jag ingenting? Eller kan jag inte, liksom, man kan inte förvänta sig att jag ska betala sådana höga priser. Och så. Det finns Många unga som har betalat otroligt höga priser och som har förstått saker på djupet som det tar kanske en livstid för andra liksom, att kunna nå fram till. Så jag kände att Det här var liksom så ja, skakande. Alltså på något sätt. Men då är det så att man tänker att är, alltså, han dog för alla, för att de som lever. Alltså han dog för oss och därför att vi som lever, alltså vi ska inte längre leva för oss själva. Står det. Mm. Alltså det lär vi av honom därför att han dog för alla. Går det att utveckla det där, inte leva längre för oss själva? Vad, vad konkret? Hur tar det sig konkret uttryck? Ja, det tar sig uttryck i att man egentligen frågar efter hans vilja först och främst. Mm. Vad vill du? Herre? Vilken väg ska jag gå på? Vilket sätt ska jag leva på? Vilka, vilka val ska jag göra? Liksom, är, om, om jag frågar Herren som, som är välbehaglig för honom, vilket, vilken väg ska jag gå på då? Vilket val gör jag? Eh, alltså, men istället för att jag tänker, vad passar mig bäst? Vad liksom är liksom, skönt och välbehagligt för mig? Vad gör mig liksom, liksom mest nytta eller vad, vad känner jag liksom mest tillfredsställelse inför? Så? Och Det här att leva, längre leva för sig själv, det är väldigt svårt att liksom prata om det i, en, i vår tid när liksom människor uppmanas så starkt att vara liksom självcentrerade. Att verkligen söka, liksom, nu måste du ta hand om dig själv, du måste vara rädd om dig själv. Som du säger. Alltså, det låter som någonting fint, men det är någonting fult. Va? Alltså, nu ska du sätta dig själv i centrum. Kom ihåg det, sätt dig själv i centrum nu. Och så. Nu får lust och alla andra. Nu är det dig det, det, det gäller, säger de. Och så och ja, det, låter så, det låter så omtänksamt, va? Och samtidigt är det är liksom väldigt dåligt att, att prata på det viset. Mm. För Det är inte alls det som livet handlar om. Och Det är inte det som gör att man kommer och blir en övervinnare, det vill säga att man kommer ovanpå. Det. Att man får, får, får liksom kraft att liksom bemästra situationen. Utan det är det är att Man överlåter sig till Herren och slutar tänka på sig själv först. Mm. Men det här att fråga efter hans vilja... så är det inte så ibland att Man nästan låter bli medvetet att fråga för han kommer ja. ju att svara. Ja, just det. Och man och kanske sen... inte är beredd att höra dem svara. Nej, och, och man, det, det är, och ännu vanligare tror jag är att därför att man vet hans vilja. Att man dessutom ja, vet ja, redan ifrån. <laughs> jag vet ju vad du kan svara. Jag, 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 vet du jag vet precis vad du kan svara. Det är precis sådär som, som när, när barnen <laughs> ja. inte vill fråga sina föräldrar. Jag frågar inte, varför frågar du inte mer? Sådär. Jag vet ju vad du svarar till ja. dem. Ja. Ja. Ja, och det, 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 och så, så har vi det förhållandet förhållande till fadern också. Mm. Och förhållandet till Jesus. Att vi, vi vet ju vad han svarar. Så ibland så låter vi bli att ställa den där frågan därför vi vill ta den svar ja. som vi redan vet. Men det ja, tänker hon de också, barnen säger också. Säger, jag vet precis vad du tycker. Ja. Men Ja, visst ja visst <laughs> Kan du ja. Ja. Och, men de är, när det gäller Herren så är vi ändå ansvariga inför vad vi vet. Ah. Alltså, det är inte så att vi kan låtsas inför honom och säga att liksom, det visste jag jag hade inte en aning, du sa ingenting, varför sa du ingenting? Och så vill de liksom förra skjuta över liksom ansvaret på, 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 på mig då, liksom, för, jag, för att jag varför sa du ingenting. Ja, men de visste ju det. Ja, men det tycker de inte hör dit. Du sa ingenting. Mm. Okay. Och så där kan vi ju liksom leka också och försöka leka liksom kan vi säga i förhållande till herren. Han sa ingenting. Nej, varför ska han behöva säga någonting när du redan vet det? Nej, det är sant. Alltså, vi, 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 vi låtsas och vi, vi har en liksom liten lögnaktig lek med, tillsammans med herren. Men han leker inte sådana lekar. Varför är det vi är det, det själviska som styr där att vi inte ja, ja. vågar fråga? Eller, ja, för ja, ja. att han... Han älskar oss, ja, och du pratar mm. ju väldigt ofta om just om man vet att Gud är god ja. så kommer han ju inte att eh, ja. han men kommer att låta inte köttet god. dö men ja. jag menar han, han, han har ju ändå omsorg i vad han än säger så finns det ju en kärlek och omsorg ändå. Ja, ja, även ja. om det är utmaningar och köttet ska dö och alltihopa Jo, men du vet att hans, hans kärlek är inte hur som helst mm. så att det är inte så att det, kärleken är inte att, att han, han vill att, låta mig göra vad jag vill utan Hans kärlek är, är god på riktigt. Och, så, och den har <laughs> och så fler, det. fler dimensioner. Du säger att inte levat för oss själva. Alltså mm. alltså när, man, när, man, när man tänker på det, så tänker man... Så, ja, ska inte ska jag, ska jag, ska jag, ska jag få... Få, få, få som jag vill också, vara i fred. Liksom. Eller det kan vi inte ha någon slags rättvisa? Liksom, kan vi säga att, och du får göra det här, och då går jag går med på det och sen så får jag göra vad jag vill. Liksom, så här, som man brukar göra ibland. Såna här lite Men det går inte heller. utan, utan, utan Jag är hans. Och han, har totalt, liksom, han gör totalt anspråk på mig. Och eh, när, när han inte får liksom, ett, så, tillgång till mig så beror det, beror det inte på liksom, att han har tillåtit att det ska få vara så utan det beror på att jag har ryckt till med det. Man, man har Friheten. Tagit, jag har ryckt till man, med en frihet som, är, som är en frihet från honom mm. och från hans vilja. Och vill, jag vill ta steg, jag vill göra saker som jag vet att han inte vill. Jag vill i alla fall. alla och Jag rycker till med den där friheten och hamnar, eh, hamnar i ett, liksom ett, ett, ett tomrum eller, eller liksom ett, ett försvarslöst område där jag står liksom fullkomligt exponerad inför mörkret. Försla, försvarslös inför mörkrets makter? Ja. just Det mm. Så jag, jag är helt exponerad. Finns, ingen, finns ingen skydd. Skyddet liksom kastade jag ifrån mig, för jag mm. ville gå utanför muren. Det låter ju väldigt allvarligt. Ja. Det är väldigt allvarligt. En kristen har väldigt svårt att överleva i den här typen av när man skjuter undan Herren och, och hans vilja och, och, och hans beskydd och kliver ut för att göra, göra sin egen, egen sak. Alltså, det vill säga, egentligen syndar jag. Mm. Det, så det, det jag. blir så påtag, alltså det, det blir konkret så att man blir utan skydd, för ja. annars så säger man ju alltid att Ja, men Herren är med ja, även där. Ja, jo, Vi har alla möjliga saker. som vi säger. Men det hjälper inte vad vi säger, då. utan det som hjälper är vad vi väljer och vad vi gör. Så att Om vi vill göra någonting som, som, som egentligen är främmande för Herren... Han skiljer inte på det som han säger och det som han gör. Men vi gör det ibland. Mm. Så Vi säger en sak, bla bla, bla, bla så här, någon tjusig bekännelse. Och sedan så går vi och gör tvärt emot och går egen väg. Och Vi kliver ut där han sagt att vi inte ska gå. Och hans godhet är inte det, att han beskyddar oss i alla fall utan hans godhet är att han räddar oss när vi vänder om. Så att... Mm. Eh, mm. Det, var, det blev, blev tydligt. Ja. Men så att, eh, hans vilja är ett beskydd för oss. Ja, Visst är det? det är då vi det. Alltså då, då vi, det är precis det här som jag brukar komma till det där bibelstället. Liksom, att det står att vi ska, vi ska ta vår tillflykt in till ett högt torn ett som är hans namn. Mm. Och Den som gör, tar sig in där i det namnet, liksom in i hans vilja, in i livet med honom och är där, den är beskyddad. Mm. Så, så länge som jag springer utanför där så lever jag farligt. Alltså. Och Jag är intressant också som mål för fienden eftersom han har de där chanserna. Han går omkring och letar efter vem han kan uppsluka. Och vilka kan han uppsluka? De som springer ut ur, ur beskyddet. Mm, mm. Det är precis som de man tänker sig lejon går omkring och tittar på en jord som går framåt. Men plötsligt är det en liten, en liten kalv där som, som springer utanför skyddet. Mm. Och Det är den som man tittar efter, och det är den som man attackerar och, och, och liksom dödar. Mm. Så, att, så länge som man håller sig i jorden så har man, har man ett, liksom ett automatiskt skydd. kan vi säga. Mm. Och Så är det också för oss när vi är i Kristus Jesus och i hans vilja. Då har vi skyddet Mm. nu kommer jag snart säga att det här programmet är slut och då kommer du att svara gick det så fort så nu har, du <laughs> nu har det gått igen ja. <laughs> nu får du ha ett bibelord här i slutet vi har någon minut kvar så att jag tänkte att du sitter säkert här med ett bibelord som slut, slutkläm vi kommer ju fortsätta prata om det här i flera program för, ja, för ja, den här ja, gången då ska jag läsa det bibelordet som vi normalt läser i, i femte kapitlet i andra korinserbrevet i 17 versen alltså om någon är i Kristus är han en nyskapelse, det gamla är förbi ser något, alltså. Se något nytt har kommit. Mm. Så ja. är det. Det är i, i, i det här nya livet som vi hittar, hittar Guds vilja ja. och det är ett sånt här starkt beskydd. Och Där slipper vi också leva för oss själva. Ja, precis. Ja. Det är skönt. Det är, skönt. Det, ja. det är sann frihet, ja, ja, det är det. fast man kan tycka... att det, frihet ska vara någonting annat ja, ibland. Mm. Ja. Tack ska du ha. Tack, att... Tack ska ni ha. Det här är ju, eh, som du förstår, starten på någonting som vi ska tala mer om och Det är väldigt väldigt starka ord, och det gäller verkligen att stanna till och, och läsa orden och tugga på de här orden och sen låta dem smälta samman med, med sitt inre och sitt liv. Vi lägger upp våra tv-program på Youtube, så du kan se dem igen. Och du kan också gå in På Arkens hemsida där har vi en hel del information om våra tv-arbete. och också de böcker som pastor Gunnar har skrivit det finns också cd, dvd och annat material. där. Gå gärna in på webbshoppen där så, så kan du få smak på kanske både det ena och det andra. Men Vi tackar dig för idag och så ses vi igen. Hej då.